sitter du själv med i? Jag sitter själv med i Uppsala försöksdjursetiska nämnd. Det är ju ett problem naturligtvis att de som är väldigt involverade i en fråga också ska bedöma sina kollegor. Kan man inte uppfatta det som om ni forskare känner varandra, de flesta är kanske i Uppsala, och att ni sen sitter och beviljar varandra tillstånd att bedriva djurförsök? Ja, men ställer du frågan så, så utgår du ifrån att jag skulle vilja släppa igenom ansökningar som inte är etiskt motiverade.